presentera fiffiga Annette och hennes fästman Ivar von Sprätt. Han sköter hennes affär på något sätt, och resten får ni gissa själva. Och nu slår afton klockan 11. Här ser vi dem ut i en lyxrestaurang, drickandes brännvin med raffinemang. Och kärringarna blängde, gubbarna de sprang, utan att tänka på slitaget, för att få se på dekolletaget. Det fängslades enormt och hennes klädedräkt var med högst hälften av barmen var täckt. Och kärringarna tyckte att det var för fräckt, kalla gubbarna tillbaka, var lite trevlig mot din maka. Men där fanns också en ung och trevlig disponent. Han flörtade vilt och före fullt potent. Och Ivar von Sprätt sa, du en klient. Och Ivar sa, okej, sätt fart va, försök att snora så det blir klart va. Så fiffig Annanett la på en extra kol. Snart brann disponenten som en valborgsbol. Inom en kort minut drack de varandra skål, smekte varann med foten, för hon satt nämligen mitt emot en. Då säger Ivar Sprätt med mäktig stor emfas, jag offrar min kärlek, må den gå i kras. Åk till min lägenhet och fall ut i stav, här är nycklarna till bilen, jag stannar här och håller stilen. Sen sitter Ivar där och väntar i vrå, och kan du gissa vem man väntar på? Och när det har gått en timme eller så, så kommer Annette med slanten, och då blir Ivar fin i kanten. Medborgare, om du har köttsliga begär, så snacka med Ivar så fixar han det där. Det kostar 400 bagus ungefär, för han går ej till underpris han. Och nu är det slut på visan.